Hej, välkomna till The Legend of Zelda Ocarina of Time Master Quest. Så, ja, jag sa ju att jag skulle spela Ocarina of Time 3D egentligen. Med ett HD-mod, men ja, det här HD-modet var inte helt klockrent, så jag väntar lite med det tills moddet är färdigt, eller vad man ska säga. Det är fortfarande, ja, det håller fortfarande på att liksom göras, kan man väl säga. Så jag väntar lite med det, och så kör vi Master Quest så länge då. Så vi trycker på start och så hoppar vi in i det här spelet. Och ja, ni kanske märker att jag kör ju ett HD-mod av det här också, men det här HD-modet är ju färdigt så att säga, så det lär inte vara några konstigheter, förhoppningsvis. Men ja, vi börjar väl med fil A då. Jag har aldrig kört Master Quest, så ja, det här blir ju helt blind egentligen. Men jag har ju kört Ocarina of Time, så att det är inte så att allt är helt blind kanske. Okej, så nu är vi i The Deku Tree då. Och i den här Let's Playen har jag bestämt mig för att jag kommer bara, alltså jag kommer bara köra Dungeonsen på, ja, så i Let's Playen. Så resten kör jag offscreen helt enkelt. För tydligen är det bara Dungeonsen som skiljer sig. Annars är det liksom samma story, samma allting egentligen. Så att det kommer bara bli Dungeons. Och jag ser ju redan en skillnad här i Dungeonen här. Vi har ju dels denna. Och sen kan vi ju inte riktigt, ja nej, det där vill jag inte göra. Jag ville kolla first person. Och dels har vi den där då. Så att ja, vi får väl helt enkelt gå upp hit, antar jag. Och ja, det här är ju blind då för mig. Jag har aldrig kört det här spelet, så eller alltså Master Quest då. Så att det ska bli intressant att se hur det här är helt enkelt. Man har hört mycket om det. Och jag tror till och med jag har sett typ lite grann. Alltså jag tror jag har sett typ någon stream på det här någon gång. Jag vet inte om jag såg hela dock. Så att ja, lite har jag nog sett. Men mycket kommer vara helt blind liksom. Ah, ja, en dungeon map. Den är väl på samma ställe som vanligt, tror jag. Så det var gött. Wow. Såna här. Oh shit, det var inte meningen. Oj, det blev väldigt bra. Ah, ja, gött. Ja, det märks ju att de skickar lite svårare fiender direkt typ. De brukar ju inte vara där liksom, så att ja, spännande. Mm-hmm. Vi gör väl så att vi drar upp till eller kan vi göra så? Vänta, kom igen. Okej, en gold sculptor där. Spännande. Okej. Den brukar inte heller vara där. Men vad ska vi göra här då? Ah, vi ska klättra upp direkt. Okej, så det är liksom samma layout i alla fall. Jag trodde att det skulle vara typ att de skulle se annorlunda ut också, de här dungeonsen, men det verkar vara samma liksom, samma dungeon fast ja, lite olika helt enkelt. Typ fiender och sånt har ändrats. De här brukar ju vara spindlar istället. Nu är det Dekubabas, så att ja, lite annorlunda. Men ja, här har vi en knapp. Ah. Okej. Okay. Kan vi, hur ska vi göra det här? Jag vill gärna ha lite Deku Nuts. Shit, vad dåligt det går. Så. Och så har vi en keys efter oss nu med. Inte optimalt. Ooh, min sköld är borta. Direkt. Ja, det märks att det är Master Quest. Och det märks att jag är lite dum med. Kanske, för jag menar, jag har ju slarvat bort det här nu. Skölden var ju onödig att tappa liksom, känner jag. Och nu har vi bara ett halvt hjärta med. Åh, gött. Vänta, nu ska vi se här. Så, ett till hjärta. Gött, gött. Okej, hur ska vi göra det här på bäst sätt nu då? Är ju frågan. Vi trycker på knappen. Okej. Okay. Funkar likadant som vanligt, tror jag. Här har vi ett hjärta. Vi har också lite fiender som vi borde döda, tror jag. Så ja.
Oh shit. Aj, aj, aj. Jag ser ingenting, okej. Ja, vi måste ju ta hand om de här liksom. Det är inget, inget annat vi kan göra. Så ja. Tror vi dödade allihopa. Hittills i alla fall. De här är jobbiga alltså. Men vi gör så här. Vi klättrar upp här. Och så tar vi en dekustick. Det känns som att det är rätt val liksom. Vi gör så. Vi kan sätta den där. Varför inte? Och så tar vi helt enkelt och tänder eld på den här. Då får vi en kista där uppe. Den kan ju vara bra att ha, tänker jag. Vem vet? Så gör vi så. Och så hoppar vi helt enkelt över. Och nu kommer vi ha allt fina här med, men vi öppnar kistan först. Vad får vi då? En Deku Shield. Härligt. Precis vad vi behövde. Okej. Okay. Men vadå, finns inget mer här? Det känns ju lite skumt. Shit, spin attack funkar alltid. Perfekt. Och så får vi hjärtan med. Okej, okay, så man får ändå rätt mycket liksom hjärtan och grejer. Då är det ganska lugnt, skulle jag vilja säga. Men ja, det hade ju varit värre om man inte fick hjärtan. Men vadå, finns inget här? Eller vänta, ska man göra så? Finns det något i de här? Nej. Ja, då finns det ju inget mer här egentligen. Vilket är lite skumt kanske, men... för jag menar, det brukar väl finnas en slingshot i det här rummet, har jag för mig. Mm, och den där vet jag inte riktigt vad den gör där uppe, men... ja, vi kan inte ens gå ut ju. Jaha, måste vi besegra alla fiender kanske? Men alltså, hur ska vi få ner dig? Så kanske? Oj. Kom igen. Där ja. Räcker det? Verkar så. Ah, okej. Okay. Då får vi kistan också. Mm. Logiskt. Och den är där uppe. Ja. Alltså, de har verkligen gjort om allting. Känns det som. Det känns ju som ett helt, alltså, som en helt annan dungeon, verkligen. Det har de ju gjort väldigt bra, måste jag säga. Känns ju inte alls likadant, egentligen. Eller, det, ja, det är klart. Det känns ju lite likt, känns det ju. För det är ju samma rum och sådär. Men rummen är ju helt omgjorda. Det är det. Ja, nu fick vi slingshotten. Det är ju bra att ha. Ja, den funkar väl likadant som i vanliga spelet antar jag. Så det är väl inga konstigheter. Frågan är vad vi kan göra med den. Just nu tror jag inte vi kan göra så jättemycket med den. Men ja, det är klart vi kommer ju behöva den. Det fattar jag ju. Det är ju, det är ju inga konstigheter. Vi ska se. Var kan vi sätta den? Vi sätter den där faktiskt. Och så sätter vi så. Jag är van att ha... ja, jag är van att ha den där, helt enkelt. Kom igen. Skjut alla dig då. Och så gör vi så här nu. Eller... okej, okay, vad behöver vi bränna egentligen? Jag tror det är längst ner bara, va? Eller bara och bara. Och det där var läskigt. Eller det där var ju inte så himla smart, kanske. Kommer på nu. Det var inte det vi ville göra egentligen, va? Inte riktigt. Nej, det här var inte klockrent. Här vill jag inte hamna. Men vi får väl klättra upp då. Sådär. Alltså, vi vill tända eld. Ja, vänta, den har också tänts. Denna facklan. Men tändes den där uppe också då, eller? Vad var den? Ja, det gjorde den, va? Jajamän, den brinner. Ja, men då... då kunde vi ju hoppat ner då. Ja. Då ska vi se. Men... kan vi verkligen fortsätta här? Här brinner det ju inte. Vi kan ju dock... göra så. Ska se. Så kanske. Då kan vi gå in hit. Uh-oh. Just, vi borde nog equippa vår sköld med. Det kan ju vara ganska... ganska smart att ha den equippad. Vänta, var vi här? Bulletbaggen, just det. Mm. Då gör vi så, till att börja med. Vad händer? Ska vi döda honom? Jag trodde det var en sån man pratade med. Det var det tydligen inte. Ja, dö med dig. Så, ja.
Då kanske den öppnas. Ja, den öppnas. Men inget mer. Spännande. Hur gör vi då då? Då är det någonting vi måste göra här borta troligtvis. Frågan är ju vad. Vi kan ju inte riktigt. Eller kan vi klättra upp här? Ja, det kan vi ju. Tror jag fattar. I think I get. Som man säger. Så ja, precis. Då kan vi hoppa bort dit. Så kan vi väl helt enkelt tända eld på den här då. Vad händer då? Då får vi en kista. Där borta, okej. Ja, vi öppnar väl ändå. Så ja. Då ska vi se vad vi har i den här kistan. Kan det vara någon rupee eller någonting kanske? Ja, en blå rupee. Ganska onödigt, men nu tog vi den. Okej, men kan man göra så här nu då? Funkar det? Ja, det går. Det går. Då tänder vi eld på de här då. Så. Easy peasy. En till kista. Borde vi öppna den? Ja, vi gör det. Ett hjärta. Jag tror att de här kistorna med hjärtan, de brukar väl ge sköldar annars, om man inte har en sköld. Så vi borde väl egentligen spara dem kanske, men ja, skitsamma. Nu ska vi se, hur gör vi här? Den måste väl vara nedtryckt, eller? Tror jag. Ja, vi fick ju elden i alla fall, men ja, vi måste ju tajma det här bättre, helt klart. Det fattar jag ju. Vi måste ju tajma det här med plattformen. Typ nu. Så. Fast här dör vi ju. Det går ju inte heller. Vi gick ju faktiskt aldrig in hit. Så det kanske vi borde. Det är därför den här tändes. Jag vet inte hur jag kunde glömma det egentligen. Men ja, nu gjorde jag det, så det var ju synd. Ja, vi gör väl så. Samtidigt vet jag inte vad vi ska kunna få här inne som kan hjälpa oss egentligen. Men det finns väl säkert någonting. Döda väl de här först, tänkte jag, men det gick inte helt klockrent ändå. Nu ska vi se här. Okej, vi låter honom attackera först. Kom igen. Där ja. Så. Kan man slå nu eller? Oh shit. Okej, det funkade. Nice. Det var lite svårt. Oj. Den försvann. På något sätt. Ja, ja, Deku Seeds. Jag vill gärna ha hjärtan dock. Jajamän. Något till hjärta kanske? Nej. Ja, ja, vi skjuter väl ögat här. Så. Då går vi vidare. Just det, det här rummet. Nu gör vi så här faktiskt. Vi hoppar ner först. Och så gör vi så. Och så skjuter vi dig. Och så klättrar vi upp. För det är mycket enklare att göra så här än att hoppa liksom. Eller det går snabbare typ, tycker jag. Eller tycker jag, det är så. Vi ska se. Och där uppe är ju såna. Får vi bomber nu då, eller vadå? Nej, vi får kompassen, okej. Kolla där uppe liksom, där är det ju boulders. Och där behöver vi liksom bomber för att kunna göra något. Så det är ju lite skumt. Vi kan väl göra sådär ändå, men jag vet inte riktigt. Det känns ju skumt där uppe. Men jag antar att man... Ja, det är en golden skull, eller tror jag. Och jag vet inte, ska jag verkligen ta dem i den här let's playen? Jag tror inte jag kommer göra det. För då måste jag liksom gå tillbaka till de här cellerna och jag måste ju i princip klara av hela spelet. Vilket... Ja, nej. Jag kommer nog bara klara dungeonsen. Det är min tanke med det här faktiskt. Men... jag vet inte riktigt hur vi ska gå vidare nu. Ja, vänta, det gick ju. Det gick att ducka under. Kan jag göra det med en sån här dock? Ja, det kan man ju. Okej. Okay. Det förändrar ju situationen lite grann. Det visste jag faktiskt inte att man kunde göra så.
Okej, men då gör vi väl det. Så. Wow. Spännande. Sådär. Ja, nej, det där... det där visste jag inte. Kan vi döda dig, eller? Jag vet inte riktigt om det kommer gå. Kan du vända dig om? Du verkar inte vilja det riktigt. Får jag göra något sånt då? Så. Här kanske vi kan få... Ja, vi kan få en Deku-stick bland annat. Så. Klättrar väl upp då på den här timestonen. Lite skumt, men ja, ja. Vad har vi här inne då? Massa sådana här. Vi tar väl hand om dem. Kom igen. Så ja. Oh shit, här var det jättemånga. Wow, vad händer? En Deku-baba eller vad heter det? Nej, Deku-scrub heter de va? Wow. Aj, aj, aj. Jag dör inte i alla fall. Det var nära dock, eller? Nära och nära. Det var väl aldrig jättenära. Men nu då? Det känns som att man måste kolla runt rätt mycket här. Där uppe har vi en keys. Kan det vara så enkelt att man bara ska skjuta den? Kanske. Ja, faktiskt. Ja, men det är mycket sånt i det här spelet. Det har jag hört att, liksom, det har jag hört att det ska vara... Jag vet att det är någon ko någon gång man ska skjuta typ för att komma vidare. Det är jätteskumt ibland. Men ja, förhoppningsvis så ska vi väl kunna lösa alla pussel. Kom igen. Så ja. Mycket gravstenar här. Man kan väl dra dem eller? Kan man inte det? Man brukar kunna det ibland. Vi kan väl döda dig antar jag. Men okej, där måste vi ju ha eld där också egentligen. Ja, just det. Logiskt. Igen. Vi gör väl så då. Fast, ja, det är hit vi ska ha. Tror jag. Det finns ju en där också, men ja, det är ju en dörr där i och för sig. Det brukar ju vara... Man brukar inte kunna gå dit egentligen. Det brukar vara typ en... Ja, man brukar behöva spränga här borta. Men nu kan vi bara gå igenom en dörr så att... vi gör väl det? Aj. Vi gör väl så här först. Så. Easy peasy. Nu ska vi se. Ta väl det lugnt här. Så ja. Kan vi ta den dock? Det vet jag inte. Tror vi behöver boomerangen fram va? Jaha, den... Den är alldeles för högt upp. Och så är det väl egentligen i main-spelet med, har jag för mig. Så det är liksom inget nytt. Jag behöver hjärtan just nu, känner jag. Ja, ja, två hjärtan får väl räcka. Det var en blå rupee. Härligt. Ja, ja, vi kryper igenom. Mm-hmm, då är vi i det här rummet, ja. Härligt. En stor Deku-baba. Ja, ja, Navi, det är lugnt. Jag vet alltså. Det är inte så himla krångligt. Ja, man ska putta den. Mm. Navi är ju inte den bästa delen med det här spelet, så kan vi säga. Ja, jag är Action Icon. Jag vet. Puttar vi den. Inga konstigheter. Lite till. Oh, han är nära att ta med det här ju. Så. Måste vi besegra honom? Egentligen inte va, men... Nu gör jag det. Oj. Det går lite sådär. Det går väldigt dåligt. Ja, jag vill lösa det. Hörru du. Du är la lite skum eller? Är inte du en sån här man kan sälja? Han säljer väl någonting? I give up if you let me go. I will sell you a Deku Shield. Jaha, 50 rupees. Nej. Jag tror inte det va. Har jag redan en så att... nej, det blir inget med det. Men okej, okay, här behöver vi eld. Tror jag. Hur ska vi få det?
Troligtvis härifrån, va? Kan man klättra med eld dock? Nu fick jag ingen eld, tydligen. Så. Vi märker väl om vi kan göra det här nu. Climb. Ja då, det går. Man kan göra mer än vad man tror. Så. Då droppar vi ner. Just det, kommer det vara någon... något pussel nu? Ja, det kommer det ju. Men jag antar att det är 23's number one, eller? Fast nej, de kommer säkert ändra det. De måste ju ändra det här, eller? Det kan inte vara så enkelt. Kom igen. Ja, det är fel. Då vet nog inte jag riktigt det här, men... vad kan det annars vara? Okej, så jag kollar upp det och det är tydligen tvärtom. Så istället för 23 is number one, så är liksom one is 32. Eller vad man ska säga. Det borde vara så i alla fall. Ah shit, så mycket damage. Så. Nähe. Okej, nu var det rätt. 2-1. Nej, 3-2-1. Nej, 3-1-2 var det. Jätteskumt. Eller vänta, 23 is number one brukar det vara. Och nu var det... ja, nej, jag vet inte varför det var så. Skitsamma. 3-1-2 i alla fall, om ni undrar. Där har vi ett hjärta. Vi borde nog ta till hjärta kanske. Mm. Nu får vi se om bossarna är annorlunda med eller om de är exakt samma. Det märker vi väl, antar jag. Mm. Queen Goma heter hon väl. Har jag för mig. Och då får man ju göra så här då till att börja med. Får ni uppe i taket. Wow. Parasitic Armored Arachnid Goma. Arachnid, okej. Okay. Och nu ska vi se här. Au, vad håller jag på med? Okej, okay. Nu gäller vi med här. När den blir röd. Nu. Så. Och nu kör vi. Egentligen ska vi köra sådana. Ah, jag missade ju. Åh, vad dåligt. Åh, vad dåligt. Man kan ju få dubbel damage med hjälp av deckusticken, men jag failar ju så enormt, så att det... det är inte så bra. Nej! Så är jag bra. Så. Easy peasy. Ja, de hade inte gjort om bossen. Och jag tror inte de har gjort om några bossen faktiskt. Utan det är dungeonsen som skiljer helt enkelt. Vilket är ganska rimligt. Får vi en piece of, eller vad säger jag, en heart container. Och så går vi väl ut helt enkelt och då tänker jag att vi avslutar avsnittet här. För som sagt, storyn är exakt samma så jag kommer inte riktigt bry mig om den. Vi får se, jag kanske tar lite pieces of heart utanför liksom, ja, offscreen då. För att det kan ju vara bra kanske, jag vet inte. Men ja, vi får se om jag gör det, det är inte helt säkert. Men ja, tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt blir det alltså Dodongo Cavern. Så... ja, om ni gillade videon så ber ni en like, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!